bort. Det mesta regnar bort. Nam, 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 nam. I was born this way. Vad är det du ska ha för diskussion då? Tyst! Nej men du, nu börjar vi ju. Hej Per-Olof! Vad tycker du om folk som finns i samhället? Jo men det är ganska naturligt och bra för miljön. Varför? Jo det blir frisk och fin luft. Varför då? Jo jag tycker att det är bra för allmänheten att få uppleva att det ska vara fisar i naturen. Fiser du i naturen? Absolut. Do. Hej Svenne! Dummerhet jag odlar ostkrokar. Kan du stå och smaka hur det smakar? Ja, det smakar bra. Det smakar bra. Meow, I'm a dangerous tiger. 5 laxar i en laxask. 5 laxar i en laxask. 5 laxar i en laxask. 5 laxar... Håll käften! Nej. Yes. Hej alla mina seta läsare. Jag tycker om er. Puss och krammen och puss och hej då.